Jag ska förenkla följande uttryck så långt som möjligt. Och då ser jag då att jag har likadana nämnare. Så då kan jag sätta det här på ett gemensamt bråkstreck. Jag får x plus 4 här. Och här nere i nämnaren så har jag x plus 4 inom parentes upphöjt till 9. Jag ser att det står här då samma sak uppe i täljaren som det står inom parentesen. Och då kan jag dividera både täljaren och nämnaren med x plus 4. Och tar jag x plus 4 och delar med x plus 4 så får vi bara en etta kvar. Och har jag x plus 4 inom parentes uppe till 9 delat med x plus 4 så kommer den här exponenten att minska med 1 till 8. Så jag får x plus 4. Upphöjt till åtta. Sådär.